Var snäll och låt bli att tjata om halka. Det är en förolämpning av hela det svenska folket i allmänhet och en förolämpning av oss vägtrafikanter i synnerhet. Vi vet ju att det är halt på vintern. Det ska vara halt på vintern. Det är helt normalt. Och naturlig halka är inget problem. Det är onaturlig halka, sådan som Trafikverket är vållande till genom att salta på vägarna. Onaturlig halka, det är den som är problem. Den skulle ni möjligen kunna varna för.